What's up, P-Town är tillbaka med mig, Johan Elvin, som ska berätta för dig vad som händer i helgen i Piteå. Men om du redan ikväll är sugen på att dricka lite öl så tycker du ska ta dig ner till Järnspisens ölprovning med ölkännaren Tommy Kallner. Men om du blir lite modeinspirerad så tycker du ska ta dig ner till Statt ikväll där MG Mode bjuder på modevisning. Konferensier för detta är ingen mindre än Åsa Persson. Till helgen så är det dags för Kårhusets två dagars fest med en grym rockspelning på fredag med Micke och Josefsson. Och på lördagen är det Halloween! Kom dit om du törs. Challenge kör i vanlig ordning after work på fredag. Denna gång så underhåller Sandra Widman. Och på lördag är det som vanligt dags för rungande disco. Då är det DJ Danne som står för musiken. Även Järnspisen kör ju after work på fredag med grekiskt tema den här gången. Och underhållningen står Johanna och Nils Wiklund för. Och på lördag är det Patrik Ölund och Rickard Kärnlund som framför publikens egna önskelåtar. Förra gången jag gjorde det här så hade Statt ett koncept där man bara fick vara 35 år eller äldre. Nu har Sjöboden premiär på WhatsApp Piteå med sitt koncept Klubb 40. Där man måste vara 40 år eller äldre för att komma in. På Kalles, både fredag och lördag, är det som vanligt fullt ös medvetslös och Kalles hälsar, kom för fan. Till den sportintresserade rekommenderar vi Piff Dams match mot Vittsjö på söndag. Eller varför inte gå och se V-Bucks Patriots ta sig an Kiruna på samma dag. Tjejer, är det romantik ni söker? Då tycker jag ni ska kika in på veckans singel som är Anders Backeström. Och ni vet ju alltid att ni kan gå in på ptown.se. Där kan ni bland annat få träningstips av Fyrklöven, Herrmode med Hannes eller Monstermallans malliga söndagsläsning. Och mycket, mycket mer. Så därför tycker jag inte att ni ska sitta och slöa i helgen utan ut och uppleva Piteå. Vi ses igen nästa vecka. Hej!